allihopa och välkommen till Svenska Lottakårens seminarium. Jag heter Rebecca Ahlner och jobbar som utbildningssamordnare på vårt kansli. Och med mig har jag min kollega som får presentera sig själv. Hej allihopa, Maria Östert och jag jobbar som kommunikatör på Svenska Lottakåren. Och tillsammans med Rebecca så ska jag nu vi ge er en möjlighet och en liten inblick i vårt arbete tillsammans med unga. Eller hur, Rebecca? Ja, det stämmer. Och jag ska försöka få upp min skärm lite snyggt här. Så låtsas alla att ni inte såg att det inte var en hel skärmsläge. Jo, ja, men det funkade bättre den här gången. Det gjorde det. Härligt. Bästa. Vi ska alltså prata om såklart vilka Svenska Lottakåren är som organisation. Vi tänkte angripa den här frågan genom ett perspektiv på engagemang och delaktighet i stort. Vi kommer att prata lite om totalförsvaret och demokratin. Och såklart vår resa kopplat till ungdomar. Och så kommer vi skicka med er några lärdomar och medskick. Och Mio, du hoppar ju in när du tycker att det behövs. Men den här sliden, den är din. Ja, men precis. Vilka är Svenska Lottakåren då? Ja, den här bilden beskriver vår verksamhet och vi är ju i grund och botten en fristående ideell organisation, men vi har ett speciellt utpekat uppdrag ifrån regeringen. Så vi och 17 andra organisationer finns med i någonting som heter frivilligförordningen och det gör att vi är en frivillig försvarsorganisation. Och i det då så innebär det att vi har ett särskilt ansvar för att sprida totalförsvarsinformation bland allmänheten, alltså öka försvarsviljan, men också då att rekrytera och utbilda personer till befattningar inom totalförsvaret. Och det är kanske där som ni känner igen Lottakåren mest. Vi utbildar ju bland annat fältkockar och stabsassistenter till exempel. Men ett bredare samhällsengagemang har ju vi som organisation. Vi, i grund och botten så vill vi ju då försvara de grundläggande värderingar som vi delar i vårt samhälle. Och vår vision är just det, att vi ska vara Sveriges främsta forum för kvinnor som vill bidra till ett säkrare och tryggare samhälle. Och ett tryggare och säkrare samhälle är ju ett så mycket bredare än bara vårt totalförsvar, eller kanske också den nisch som har pratats mest om, vårt militära försvar. Det är ju hela bredden. Hur säkerställer vi att vi har, som jag sa tidigare, försvarsviljan? Att vi som bor i Sverige tycker att det här är ett land och de värderingar som vi har i vårt demokratiska samhälle är viktigt. Men som organisation då, så i grunden så ligger ju att vi är budbärare av att fred, demokrati och mänskliga rättigheter är värda att försvara. Det tycker vi är viktigt. Det ligger i det vi pratar om, säkerhet och trygghet. Om vi inte är trygga och har förståelse för de värderingarna i vardagen, då är det svårt att också försvara dem i en kris eller i det värsta scenariot då, i ett krig. Vi gör det här genom att stärka oss själva, samhället och andra på olika sätt. Och en grundläggande del i det är ju då utbildning. Både som medlem eller då att jag väljer att jag vill ta ett avtal och vara en del utav totalförsvaret på det sättet. Att stärka andra handlar om att utbilda andra som instruktör eller vara mentor eller dela kunskapen helt enkelt. Det här gör ju då genom att vi stärker de här bitarna så är vi också då utbildade och övade. Vilket gör att vi kan gå in och göra en insats då. Vi kan agera i vardag, kris och krig. För de kunskaperna vi får med oss kan vi använda närsom i samhället. Vi ser ju det nu till exempel. Nu har vi ju varit inne i en kris med pandemin under ett år. Och där har Lotter på många olika sätt under hela det här året hjälpt till. Inte minst i kommuner med att handla eller hämta mediciner till de grupper som inte har kunnat göra det för att de är särskilt utsatta. Och just nu under vaccineringsinsatsen så är det också många lotter som hjälper till. Och våra medlemmar är väldigt engagerade och vill hjälpa till.
Vi är ju en organisation med enbart kvinnor. Det finns en lång historia bakom det. 1924 när vi bildades så var det här enda sättet för kvinnor att kunna bidra till försvaret. Vi kunde inte gå in och bli soldat och vara där på i frontlinjen. Men vi kunde hjälpa på så många andra sätt. Vi tycker det fortfarande är viktigt idag att kvinnor engagerar sig. Det är fortfarande för få som till exempel gör värnplikten eller är brandmän eller polis. Så alla de här yrkena är ju viktiga för vår gemensamma säkerhet och trygghet. Så utifrån det då så är ju vi naturligtvis engagerade i FNs resolutioner om kvinnor, fred och säkerhet. Den delaktigheten i samhället vill vi att kvinnor ska ha, oavsett om det är internationellt eller som här hemma då. Att hur kan vi säkerställa att kvinnor vill vara med och vara en del av vårt totalförsvar? Att vara en del av att vara budbärare av fred, demokrati och mänskliga rättigheter. Där lägger vi mycket fokus. För vi tror ju också på att om vi känner att vi är delaktiga, då kommer vi också att vilja påverka. Att lita på våra myndigheter, att känna att jag har en framtid. Och det tror vi är viktigt för att vi ska ha ett socialt hållbart samhälle. Det vill säga ett säkrare och tryggare samhälle helt enkelt. Det är ju där någonstans vi vill landa och där vill vi som organisation bidra. Och en av de viktiga delarna har ju då varit just att engagera unga för oss. Nästa bild, Rebecka. Och som sagt, det var lite kort om Svenska Lottakåren. Vi finns i hela landet. Vi är ju som sagt ideella medlemmar som driver de lokala lottakårerna och som också är väldigt engagerade i sitt lokalsamhälle och gärna vill bli ännu mer engagerade. Så hur ser vi på engagemang då? Det är ju för oss en förutsättning för att vi ska ha en levande demokrati. Vi pratar ju om att demokratin är hotad. Men vad menar vi med det? Och har vi inte ett engagemang och förstår vi inte vad demokrati är för någonting och att vi faktiskt måste stå upp och försvara det varje dag, ja, men då är det svårt. Då blir det den här lite glidande skalan kring att våra rättigheter försvinner en för en. Risken för det ökar i alla fall om inte vi är vaksamma. Vi tänker också att vi behöver ju säkerställa att hela befolkningen har den här känslan av att vara delaktig, att kunna vara med och påverka. Det är där som vi ser leder till ett säkrare och tryggare samhälle. Vi tror ju såklart att medborgarna är betrodda subjekt. De har kunskaper och erfarenheter och möjligheter. Vi behöver bara ta vara på dem. Och det försöker vi göra i vår organisation. För i grund och botten, som sagt, vi är en frivillig försvarsorganisation och vi ska bidra till totalförsvaret. Och totalförsvaret är ju en angelägenhet för alla oss som bor här. Vi behöver alla bidra, vi kommer att behöva bidra. Och ju fler som är engagerade redan från början och har förståelse för vikten av totalförsvaret, desto bättre. Eller vad säger du, Rebecka? Nu har du ljudet av. Vad konstigt. Så här är det ju med tekniken ibland. Där, ja, så där. Och så konstigt att sitta och spela in. Vad bra, då har jag inte avbrutit dig. Jag trodde jag pratade i munnen på dig. Jaha, nej, det har du inte gjort. Men då var det att jag inte hördes. Det var ju strålande. Jag såg inte min egen lilla nickgrej. Perfekt. Men då så. Men då pratar jag lite om... Titta vad det är. Nu hakar den upp sig här. Demokrati. Totalförsvaret. Det har vi inte pratat om, eller hur? Nej. Nej. Jag tror att den var din, Mio. Men du kan väl hjälpa mig om jag... Absolut. Ja, helt enkelt. Lite som Mio var inne på. Totalförsvaret förutsätter ju oss allihopa. Och varför vill vi ens försvara Sverige? Som den här första bilden visade så är ju vi är lottor för att vi tror att demokrati och mänskliga rättigheter är värda att försvara.
Så det är ju hela poängen med att vi ska faktiskt försvara demokratin. Det är att vi tycker att det är ett bra samhällssätt. Vi tycker att det skapar ett bra samhälle. Och det är ju till och med så att en stark demokrati, det är en säkerhetsfråga i sig själv. För det finns ingenting som så bra säkrar upp ett samhälle som en stark demokrati. Där medborgarna, alla invånare känner sig delaktiga och trygga. Och säkra. Så att alltihopa stöttar varandra. Det är väldigt, väldigt kopplat till demokrati och säkerhetsfrågor. Det är ju därför vi håller på. Vi vill att människor ska må bra. Vi vill att landet ska vara säkert. Vi vill att medborgarna ska känna sig trygga. Och då behöver vi en stark. Då vet vi att det bästa verktyg vi har, hittills i alla fall, är demokrati. Och vi vet också att i Sverige så finns det en hel del demokratiskt utanförskap. Det hade kunnat varit värre, men det hade också kunnat varit mycket bättre. Det finns medborgare, invånare här, som inte deltar aktivt. Som inte känner att samhället är till för dem. Som inte känner tillit till systemet. Och det kallar regeringen i alla fall för ett demokratiskt utanförskap. Med människor som inte har möjlighet att vara med och påverka. Och medborgarens tro på systemet, det är en otroligt viktig del av försvarsviljan. Precis som vi var inne på förut, att om jag inte tror på att det här systemet är till för mig, varför ska jag då vilja försvara det? Och hela folkförankringen då med ett försvarsstöttande beteende, det är ju att vi allihopa ska tycka att det här är bra. Det är ett bra sätt att organisera ett samhälle. Och jag tjänar på att vara med och hjälpa till. Jag tjänar på att vi allihopa har tillit till varandra. Ungdomsbarometern gör ju varje år sina undersökningar, och under 2020 så kunde de se att det också finns en hel del unga i Sverige idag som inte ser att demokratin skulle behöva försvaras överhuvudtaget. Man tycker inte att det är en så här, va? Vadå? Varför skulle den vara hotad? Så man tar den för given och ser inte att det överhuvudtaget skulle kunna vara en fråga. Och det vet vi att varje generation behöver erövra demokratin och göra den till sin. Vill du lägga till någonting nu? Nej, jag tyckte du sammanfattade det väldigt bra. Alltså, nu när jag har mikrofon, då klickar jag vidare. Då kan väl du prata lite om hot mot demokratin? Ja, ja men precis. Och de här tankarna kring demokrati som en säkerhetsrisk är ju ingenting som vi som organisation har kommit på själva. Utan det här hämtar ju vi från dels regeringens säkerhetspolitiska strategi. Men också strategin för en stark demokrati. Och i den demokratistrategin så pratar regeringen just om tre stycken hot mot demokratin. Utanförskapet är ett hot att demokratiskt samtal och antidemokratiska aktörer som utmanar. Och det här ser vi ju inte bara i Sverige. Vi har ju ganska starka påverkan på demokratier i vår närhet i Europa. Men utanförskap då, kopplat tillbaka till det här med ett socialt hållbart samhälle. Och precis som Rebecca sa, om jag inte tror på att jag kan vara en delaktighet och att min röst blir lyssnat på, att jag har ett lika stort värde som någon annan. Då är det klart att då kommer jag inte vilja vara delaktig heller, och då finns risken för ett utanförskap. Det kan ju också vara så att jag har inte kunnat fått ett jobb. Jag kanske inte har kunnat gå ut skolan med tillräckliga betyg för att ta mig vidare. Och det är klart att då försvagas min tro på systemet. Helt logiskt. Och det här behöver vi såklart vända för att vi ska få ett säkrare och tryggare samhälle. Ett hotat demokratiskt samtal, det är en mycket skarpare ton. Jag tycker inte att vi lyssnar på varandra. För en del av, alltså, som jag tycker styrkan med demokratin är ju att vi kan ha en dialog och att vi har olika åsikter. Det är ju det som är grejen. På det sättet utvecklas ju mina tankebanor också genom att jag möter någon som har en annan åsikt. Och kan vi med respekt dela med oss och prata med varandra, så är det otroligt givande. Men det är när vi polariserar och inte kan se varandras åsikter med respekt. Det är då som vi hamnar mer i våra filterbubblor också, så tänker jag. Och det gör att vi
ja, men vi blir mer polariserade och samtalet finns inte där, utan det blir mer en jag ska ha rätt och du har fel. Det vill vi också vara delaktiga i att förändra genom att skapa möten för att just utveckla det demokratiska samtalet också. Och så har vi ju då antidemokratiska aktörer som utmanar, som försöker slå splittring, som bygger vidare på åsikter och för oss in på vägar som vi kanske inte hade tänkt från början. Och leder oss mot mer antidemokratiska tankebanor helt enkelt. Och då är ju ett starkt demokratiskt samtal är ju någonting som kan motverka det. Det finns mycket kunskap i det här som vi som medborgare behöver ta till oss för att vi ska kunna ha förståelse för och motverka just de antidemokratiska rörelserna i att vad kommer informationen från, vem har vinning på det och vad tänker och tycker jag om det egentligen? Och att ta sig ur sin egen filterbubbla, tänker jag, det är också någonting som vi försöker skapa en kunskap omkring hos våra medlemmar. Men Rebecca, jag tänker vi går vidare. Jag får inte till det med min mikrofon. Men. Jag tänkte på det du sa om ett hotat demokratiskt samtal också. I morse, idag är det skärtorsdagen när vi spelar in det här. Och i morse så hade SVT en nyhet om Finlands regering och att NATO har gjort en undersökning kring hur mycket hot politikerna i regeringen får, just kopplat till att de är kvinnor och relativt unga. Mm. Och de såg det verkligen som ett demokratiskt hot. Eftersom att det såklart minskar kvinnors möjligheter. Alltså, det blir ett problem. Om inte kvinnor kan vara aktiva politiker, då kan vi inte heller ha en lika representation. Mm. Ja, självcensuren där är otäck. Mm. Ja, men verkligen. Men hur är det här relevant för er då? Ja, oavsett vart ni kommer ifrån. Vi vet att det är mycket representanter från kommuner och regioner som är med på den här mässan. Och då är det ju så här att krisberedskap och dess hantering, krisers hantering, är ju alltid en kommunal angelägenhet. Det vet ni mycket väl eftersom att vi har närhetsprincipen. Det är era medborgare som eventuellt inte är förberedda för kriser, eventuellt inte är engagerade i sina närsamhällen och inte vet vilka demokratiska rättigheter eller skyldigheter de har. Och utanförskap är den största riskfaktorerna för kriminalitet och andra antisociala beteenden. Vi vet också att bristande tillit mellan medborgare förvärrar kriser. Så att vi har all anledning att både förebygga kriser genom att jobba på tilliten och demokratin människor emellan, tilltron till systemet, tilliten till myndigheter. Och vi vet också att de kommer att minska konsekvenserna av en kris. Och det har vi ju sett nu under pandemin. Att människors tilltro till myndigheter och myndigheters information har varit otroligt viktiga. Och det är också väldigt, väldigt viktigt att vi har tillit till varandra och litar på att vi inte faktiskt går ut när vi har symptom. Att vi sköter oss. Eller hur, Mia? Ja, men precis. Och jag tänker att det här blir ju en lite motsatsförhållande. För vi har ju faktiskt sett i krissituationer att medborgarna ställer upp väldigt väl, inte minst nu under pandemin. Det är många som har engagerat sig för att hjälpa till, hjälpa sina grannar och handla till exempel. Så det finns ju en vilja, en väldigt stark vilja hos medborgarna. Och jag tänker att det vi vill trycka på är väl någonstans det här systematiska förebyggande arbetet. Att försöka minska de här skillnaderna, att verkligen skapa delaktigheten och engagemanget från hela befolkningen. Att få med alla delar. Det är där någonstans som våra erfarenheter har landat i. Ja, men verkligen. Och att vi absolut inte vill att den galna preppern med sitt eget skyddsrum och ett gevär ska vara bilden av en förberedd medborgare, utan
demokratin, det demokratiska samtalet och tilliten mellan medborgare är ett mycket, mycket bättre sätt att gå. Där vi ska våga ringa på oss våra grannar och fråga om hjälp, även i en kris. För vi måste tänka på vad som händer när vi går utanför dörren också. För vi vill bygga samhället tillsammans. Inte att var och en ska vara en ensam ö som ska klara sig. Bara apropå det. Jag klickar vidare. Ja! Vår resa då kopplat just till unga. Och historiskt har ju Svenska Lottakåren varit otroligt framgångsrika på att engagera kvinnor. Jag tittade på en siffra bara häromdagen som var från 1944 och då hade vi 110 000 medlemmar. Det är otroligt. Idag är vi inte riktigt så många. Men under det snart sekel vi har funnits så har vi ju varit väldigt framgångsrika helt enkelt på att engagera och aktivera kvinnor. Och de här medlemmarna har i väldigt stor utsträckning haft hel svensk bakgrund och de kommer ifrån etablerade socialgrupper. De är inte särskilt utsatta utan de är många gånger ekonomiskt starka och har till exempel en tradition i familjen av uniformsyrken eller andra militära engagemang. Och för 10 år sedan ungefär så påbörjade vi ett arbete där vi ville bli bättre på att nå kvinnor med utomeuropeisk bakgrund och från socialt utsatta områden. Just utifrån den här bilden då av att så här, ja men okej, totalförsvaret, det handlar om alla. Det handlar om demokrati, det handlar om möte mellan människor och att vi ska lita på varandra. Hur skulle vi kunna bidra där? Ja men vi skulle ju till exempel faktiskt bli bättre på att nå alla olika sorters kvinnor i Sverige. Inte bara de som vi historiskt har varit framgångsrika med. Vill du lägga till någonting? Nej. Och en sak som vi då gjorde, det var ett samarbete med Stiftelsen Fryshuset. Stiftelsen Fryshuset har ju å sin tur varit väldigt framgångsrika med att nå unga med utomeuropeisk bakgrund och ifrån socialt utsatta områden. Så det blev ett utbildningsprogram som heter Empower från Empowerment. Och det fick hålla på i 8-9 år och vi utbildade över 300 unga vuxna i hela landet. Och de möttes, de blev duktiga på krisberedskap, civilkurage, de stärkte sig själva, de fick verktyg för att stärka andra och stärka samhället. Och man sågs 3 helger och skapade till slut ett eget projekt som de genomförde. Och det var högt och lågt och fantastiska saker. Men det vi verkligen, verkligen såg, det var ju att mötet mellan de här olika unga, det har varit ungdomar som har sagt till exempel, jag trodde inte att jag kunde vara vän med vita svenskar. Jag har inte haft några kompisar som har varit invandrare förut. Jag har jättenegativa upplevelser hemifrån, men ni är ju toppen. Det har varit så mycket fördomar som har smulats ner, som har motverkats. Den otroliga möten de här helgerna mellan unga som växer, får känna sig duktiga, känna sig sedda. Bara en sån sak som det politikerförakt som brukar komma fram. Att de inte har förstått att de flesta politiker i Sverige jobbar ju frivilligt. Gör det här på sin fritid. Utan unga människorna har någon sorts bild av att säga, men det är regeringen och de bryr sig inte, de skiter i oss. Men har du pratat med en politiker någon gång? Hur ser det här systemet ut? Att få kunskap och faktiskt få sina fördomar checkade och sen i mötet i den här upplevelsen har varit otroligt givande och vi har så mycket fina berättelser just utifrån att folk har blivit så här, men nu har jag blivit så inspirerad och nu ska jag börja ha mer civilkurage eller herregud, jag kanske också ska bli politiker då, om det är så lätt. Eller, de behöver mig, de vill lyssna. Missar jag någonting nu? Nej, men det vi kan lägga till är väl också att vår verksamhet som frivillig försvarsorganisation gör ju att vi får uppdragsmedel ifrån myndigheterna, alltså Empower var ju då ett projekt som vi fick medel från Myndigheten för samhällsskydd och beredskap till. Ja. Som del i just det förberedande krisberedskapsarbetet i samhället. Just det. Mycket relevant inlägg. Ja, och sen, vi fick ändå hålla på väldigt länge så vi är väldigt glada för det. Men... Mm. Och jag måste säga, jag håller verkligen med om just det här mötet mellan då precis som Rebecka sa, den klassiska bilden av en lotta
Och ungdomarna från andra områden då blev verkligen helt fantastiska. Lärdomarna där och ja, det, mycket, som sagt, mycket fina berättelser. Och också projekten som Empower, som ambassadörerna då, som vi kallar dem när de bara har gjort projektet, eller utbildningen, var ju då väldigt mycket också inriktad på att faktiskt sprida kunskapen vidare. Om just hur man kan förbereda sig och hur man kan engagera sig. Ja, verkligen. Allt ifrån att få fler unga tjejer och vilja hänga på den lokala fritidsgården till... jag kommer inte på några bra exempel nu, men det har varit... Ja, men utställningar med krislådor och rena krisberedskapsutbildningar och ja, mycket bra. Träffar liksom. Så här, vi tycker att vi har för lite att göra på våran ort i Flen. Jag startar en basketturnering. Vi gör en temakväll på den här fritidsgården. Vi gör så unga som skapar saker för andra unga. Det blir kraftfullt och jättehäftigt. Och de vill. Och de kan. Bara om de får lite guidning. Mm. Och mycket inspiration kring att det går. Verkligen. Från de här lärdomarna då. Så tog vi fram en annan insats som vi kallar för lokalt trygghetsarbete. Och det är en workshop som just tar avstamp i de här lärdomarna om hur viktigt mötet är. Och att unga har en hel del fördomar om politiker. Och vuxna kanske har en hel del fördomar om unga. Att de är svåra att nå, att de inte vill, att de inte bryr sig. Så då skapade vi det här mötet. Helt enkelt en workshop, en kväll där unga, vuxna och lokalpolitiker träffas och diskuterar trygghet och vad just de kan göra. Vad kan just ni göra? Inte vad ska någon annan göra, utan hur kan ni faktiskt påverka? Dels för att skapa mötet och ha ett samtal med människor som inte skulle träffats annars. Det är en trygghetsskapande insats. Det stärker demokratin att människor pratar med varandra. Och får andra erfarenheter och får höra hur någon annan tänker. Men också för att inspirera till engagemang och få se att jag kan ju göra saker. Den känslan av att jag spelar roll, det spelar roll vad jag gör. Den är otroligt viktig för medborgerligt engagemang och viljan att vara med och stötta det här systemet som vi pratade om i början. Och vi erbjuder ju den att man kan få den i sin kommun om man vill. Men mer om det sen. Titta, bilden är helt sned. Ja, så får det vara. Vill du dra den här, Mio? Ja, men vi tänker också att för det är någonting som är en röd tråd i vår verksamhet är också det här att inte bara ta in och ta nya uttryck utan faktiskt göra någonting. Att inte bara lyssna som sagt utan att faktiskt, ja men hur kan jag omvandla det här då? Hur kan jag göra någonting av det här? Så jag tänker fundera lite på, ja men hos dig, hur tar ni vara på ungas engagemang? Hur ser ni till att de kan engagera sig och vara med? Hur kan de unga påverka hos er? Vad finns det för möjligheter? Och vad gör ni för insatser för att nå alla? Att verkligen hitta den breda kontexten och skapa möjlighet för ungdomar att faktiskt vara delaktiga i det och finnas. Och jag tänker också utifrån barnkonventionen som ju numera är lag i då att unga ska vara med och påverka när det är saker som rör dem. Så ta gärna lite stund och fundera på det här. Ja, men hur tar ni vara på ungas engagemang hos er? Hur kan unga påverka? Och vad gör ni för insatser för att nå alla? Ja, precis. Finns det någon grupp som ni missar som är svår att få med? Finns det någonting ni skulle kunna göra för att pinpointa just dem? Toppen. Och då den här workshopen, lokalt trygghetsarbete. Som jag sa, det är unga lokalpolitiker och andra engagerade vuxna som möts. Det tar 3,5 timme. En kväll, en vardagskväll förslagsvis. Den kan göras både fysiskt och digitalt. Digitalt går det lite snabbare. Det är helt kostnadsfritt.
och vi vill jättegärna samarbeta med den och nå ut med den. Och bilden här som ni ser är ju från när den har genomförts, när de sitter här och gör sina handlingsplaner och spanar idéer. Och vi har fått otroligt positiva utvärderingar ifrån de som har varit med när vi har genomfört den. Precis. Ja, och jag tänker också att det är värt att understryka att som sagt, det här är också ett projekt, ett uppdrag som vi har ifrån MSB. Det gör att vi har den kostnadstäckning som behövs för till exempel en lokal, att bjuda på någonting. Det är ändå 3,5 timmar, en kväll. De vuxna har säkert kanske varit på jobbet innan och haft en lång dag. Det blir en lång dag även för ungdomar som har gått i skola hela dag. Men det är också ett sätt att verkligen starta upp den här mötena mellan unga lokalpolitiker och engagerade för att just skapa den här tilliten och börja skapa relationerna. Och återigen, den är väldigt actionorienterad, det vill säga man gör en handlingsplan. Man identifierar vad är det för någonting vi skulle vilja förändra och hur kan vi göra det, vilka resurser behöver vi. Så i en dialog med er, om ni känner att det här är någonting vi skulle gärna vilja plocka hem och genomföra hos oss, så hjälper vi er. Vi står för processledarna under den här kvällen. Ni får materialet efteråt och vi följer upp och ser, ja, men tillsammans med er, vad blev det av det här? Så det här ser vi som en stor också motor i att kunna börja skapa kunskap och idéer som faktiskt kan just då stärka säkerheten och tryggheten i din kommun. Mm. Ja. Ja, men verkligen. Toppen. Bra. Bra inspelning. Några lärdomar att skicka med. Helt enkelt. Upplevelser är ovärderliga när det kommer till unga. Att få resa iväg, att få sova över, att få möta andra unga från andra delar av landet. Att få någonting på sitt CV, att kunna säga jag har gjort det här, jag tycker jag har fått den här erfarenheten och meriten. Att det är upplevelsen i lärandet också som sitter i kroppen, att jag har varit tillsammans över tid. Så att jag har hunnit skapa relationer och man faktiskt har fått skratta och leka och sitta på kvällen efteråt och prata och kanske spela spel eller någonting. Det är otroligt verksamt och kvalitativt. Så att investera i att den här typen av insatser får kosta en del. För det är klart att det kostar när man ska åka iväg och bo och äta och sova. Det gör det. Men det blir en investering för framtiden. För det blir så väldigt, väldigt kvalitativt. Och dels för att unga ska vilja följa med. Och dels för att det också ska bli någonting som blir kraftfullt och effektivt. Och det här mötet och fördomarna, alltså det är de flesta människor har fördomar och det är inte konstigt, men det går att göra någonting åt dem. Och det är mötet, att få känna, att få träffa folk som är på ett annat sätt än vad du trodde och som är någonting utöver din egen vanliga bubbla. Det är ju samma sak med de här informationsbubblorna apropå hotet mot demokrati. Att när vi inte får checka vår verklighetsuppfattning mot någonting annat, när vi bara går omkring i vår egen lilla bubbla, det är inte en stark demokrati, utan vi behöver gnuggas mot andra. Vi behöver få ha det här samtalet. Vi behöver ju få lyssna på människor som vi faktiskt inte håller med, som är olika oss själva. Och det gör att vi kan förstå varandra bättre. Det är ju det som är en demokrati, att vi ska samarbeta kring någonting som vi gemensamt tycker är viktigt. Och det kan vi bara göra genom möten. Och nu är det bara bilder på tjejer här på våra bilder nästan. Men det är ju för att vi har mest verksamhet för tjejer. Men de här Empower var också för killar. Och lokalt trygghetsarbete är såklart för alla. Men det här att skapa tillit och relation, det är också så viktigt. Om det går, det måste få ta tid. Men det går. Och att känna sig lyssnad på viktig. Om ni kan på något sätt skapa sådana förutsättningar för de unga i era verksamheter, i era kommuner, så har ni
skapat en säkrare och tryggare kommun. För de är ju nästa generation av medborgare. Vill du lägga till något, Mio? Nej, jag tror vi behöver avsluta. Måste wrap it up, kanske? Ja. Ja! Lite fler medskick. Representation är superviktigt. Om du inte har någon som ser ut som den du vill nå, så blir det svårare. Så vill du nå en specifik målgrupp, försök använda dig av någon som den målgruppen kan relatera till. Unga når andra unga bäst. Upplevelser, som jag tryckte på förut, det lockar och är en förutsättning för lärande. Etablerade kontaktvägar för att nå nya unga, jätteviktigt. Tänk inte att du som jag som tjänsteperson på en organisation ska kunna gå ut och dela ut flyers eller någonting, utan jag måste hitta personerna som känner unga. De kan jag påverka och nå. Så att jag behöver ha de etablerade kontaktvägarna om jag ska nå ut. Tack så mycket för att ni lyssnade. Vi vill jättegärna samarbeta och varmt välkomna till vår monter och ta kontakt med oss om ni är intresserade av det vi har berättat om. Eller hur, Mio? Ja, men exakt. Stort tack, hörni, och så ser vi fram emot att höra ifrån er och att ha en dialog helt enkelt.